6105 eller 6104 pricka in punkterna A. Så har vi X här, har vi Y där och i mitten där är origo. Så har vi A, negativ 2, negativ 3, alltså negativ 1, negativ 2, negativ 3, negativ 1, negativ 2, negativ 3. Där punkten. Skriver A där. Nästa, negativ 2 och 1, negativ 2 och 1. Där, B. Och sen C, 0 och negativ 1. 0 och negativ 1, den punkten. D, 2 och 1. 1, 2, där. Och sen E, 2 och negativ 3. Här då. I ett koordinatsystem och sammanbind dem från A till E. Så jag har också skrivit D och E. Här är C då. Så har vi från A till B. B till C. Där är C. Och sen C till D. Och sen D till E. Som ni ser att det står M.